Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så är det redan 2020 och vi ska prata om det sista skönhetsskräpet ifrån 2019. Och det här är alltså skönhetsskräp, det är en serie på min kanal där jag pratar om vilka produkter inom skönhet, smink, hudvård etc. som jag har tagit slut på. Och det här är alltså December's version. Och ja, det gick åt en hel del, framförallt i slutet så rasslade det till ordentligt för mig. Så det blir en jäkligt bra empties. Inom de närmaste dagarna, absolut längst en vecka, så kommer det också en års recap på empties-arna. Det är alltså, jag har sparat allt skönhetsskräp från de sista 12 månader, är det 12 år, månader på ett år? Ja, och där kommer jag prata om allting i en klump, men nu ska vi först gå igenom mitt skönhetsskräp för december 2019. Jag har tagit slut på en sån här makeup remover wipe ifrån Depend. Min absoluta favorit typ av wipe, älskar, älskar, älskar. Har redan köpt en ny, jag har faktiskt redan en ny påbörjad här, it's the best. Jag har gjort slut på en, jag använder inte längre Kat Von D, jag använder absolut inte på video, men jag har tagit slut på Kat Von D setting spray. Det var ju en sån här grej som jag sparade i min kollektion för det kändes onödigt att slänga någonting som jag spenderat mina dyra pengar på. Så den har jag gjort slut på de dagarna jag inte har filmat eller inte ska göra någonting speciellt men ändå har smink på mig. Så den har jag tagit slut på. Jag har också tagit slut på en mist från Mario Badescu. Och det här är facial spray with aloe, herbs and rose water. En av mina favoritsprays. Jag kommer dock inte att köpa den här igen, för att min hud fixar inte så här mycket parfym. Den luktar ganska mycket och jag tycker att jag märker att det blir lite knottrig, vilket är synd för att den är, den luktar gott, jättegott luktar den. Det är en stor förpackning, den är inte för dyr och den ger väldigt, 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 väldigt mycket fukt. Men den är slut nu, så see ya. En deo ifrån The Body Shop, det här är aloe vera. Just nu så har jag ju bytt deo och jag tror att den, jag har precis köpt en ny och jag har gjort slut på en sån. Den kommer nog här i om en stund sen, den som jag använder just nu. Innan dess har jag använt den här i alla fall. Och jag älskar den här, men mina armhålor är väldigt, väldigt känsliga, så jag måste byta deodorant ungefär. Jag kan använda två eller tre på raken, samma, och sen byter jag. Så jag ska egentligen byta tidigare ner, för annars får jag ont. Jag får inte, tänk att det är som bölder, eller det känns som bölder under armarna. Sorry, too much information, men det är liksom ingenting, utan det känns bara som att det sitter som stora, så, så att jag antar att det är liksom typ, är det lymfkörtlar eller körtlar, jag vet inte, de här som man svettas ur liksom. Jag tror att det är de som blir typ irriterade eller inflammerade eller någonting. Älskar i alla fall den här, kommer absolut köpa den i framtiden igen, men nu måste jag som sagt gå igenom lite annat. Jag har gjort slut på en handtvål, eller vi har gjort det här hemma, Juicy Pear ifrån Body Shop. Älskar den här juldoften. Jag har också tagit slut på en, kan visa den i klump, en body butter i den doften. Det här är alltså Juicy Pear då, en stor. Oj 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 oj. Och det här har varit en av de bästa dofterna. Åh, det är lite kvar här i. I will put it on my hands. Jag är väldigt torr idag. Nej men bodybutterna ifrån Bodyshop går jag igenom väldigt, väldigt mycket. Jag har minst en till här i, jag kommer inte riktigt ihåg nu vilka jag gjort slut på den här månaden. Men älskar i alla fall bodybutter ifrån Bodyshop. Och som sagt, Juicy Pear är en av de bästa dofterna de har släppt på många, många, många år. Hoppas verkligen att den blir permanent eller kommer tillbaka, vilket jag tror med tanke på hur populär den har varit. Ja, oh, här var den andra, jag kan prata om den också då. Det här är Wild Argan Oil. Det här är ju min favorit ordinarie doft på Body Shop. Tyvärr så har den här utgått i Sverige, men den kommer finnas kvar i typ Storbritannien och så, så jag kommer kunna få tag i den. Men det här är alltså den stora storleken. Och det här har de bara på rean. Åh, bara på rean, och jag såg att de fanns nu. Men jag har inte köpt på mig, för jag har extremt mycket body butter fortfarande kvar i lådan. Typ kanske så här 40 stycken. Så att jag klarar mig nog nästa till nästa. Jag klarar mig i alla fall lätt till sommaren igen. Men synd, alltså jag älskar den här så mycket. Så jag har gjort slut tekniskt på tre bodybutter då, för det där är ju en dubbelstorlek. Jag har gjort slut på en brush cleanser ifrån MAC, min absoluta favorit. Jag har också gjort slut på en annan, vet jag. Jag har jobbat på att få bort de här lite, för att jag har haft så många gånger. Jag har fortfarande ganska många gånger. Men det här är MAC's brush cleanser som är min favorit. Och sedan har jag också gjort slut på en Kix brush cleanser. Den här är också jättebra, men jag gillar MAC, den torkar lite fortare eller försvinner lite fortare från penslarna, vilket jag tycker är bra. Jag har ett torrschampo ifrån Lernberger Stafsing Dry Clean Black, och det här är, har utgått. Det här är mitt absoluta favorittorrschampo för svart hår.
Den här ger också textur till håret och gör att det ger volym och mycket så. Jag tror att torrschampot finns kvar, det är bara den svarta färgen som har utgått. Vilket jag tycker är tråkigt, för att jag har ju svart hår. Absolut det bästa svarta torrschampot som jag har testat. Så har ni något bra tips på en ny typ av sån här, så får ni gärna ge det förslaget. Jag har testat ganska mycket. Jag har andra torrschampot som jag tycker om väldigt mycket. Men ibland så vill jag ha svart, både för kanske typ lite så här för rötten och sånt när jag börjar bli lite ljusare. Och sen bara för att jag tycker att det blir bäst så, helt enkelt. Jag har tagits ut på en cleanser ifrån Skin City. Ni har ju sett en full recension på den här, jag behöver knappast prata om den speciellt mycket, men den har ju tagit slut, så det tyder ju på att jag har tyckt om den, eller hur? Men det finns som sagt en full recension på Skin Citys egna hudvård, but it's amazing. Som vanligt så har jag den här med massa ampuller. Jag tror inte att jag har gjort slut på några nya ampuller den här månaden. I sådana fall kommer jag inte ihåg vad jag tyckte, så att jag har gjort slut på ett löspuder ifrån Too Faced. Det här är Born This Way löspuder, och det var fan på tiden. Här har jag jobbat på länge. Jag försökte använda varje gång jag inte filmar eller ska vara spännande. Det har varit ett av mina absoluta favoritlöspuder, men det började bli gammalt. Eller gammalt, men jag har haft det väldigt, väldigt länge. Och jag började känna att jag måste få ut lite såna här produkter ur min kollektion. Sjukt bra puder, rekommenderar till alla, kommer antagligen köpa om någon gång. Men jag fick i någon av adventskalendern, jag kommer inte ihåg vilken det var nu, en mini av den här. Så det blir perfekt att veta att jag har den kvar i min kollektion, för att jag tycker verkligen om det. Men det blir inte... Oj. Det blir inte, jag var tvungen att öppna den för att få slut de sista dagarna. Nej men alltså, ja, jag har en liten liten storlek i alla fall med några gram i. Det är liksom 17 gram i den här, och det är typ 2 eller 3 i den lilla storleken, men jag har det i alla fall. Sedan så kan jag ta de här i klump, det här har jag pratat om 1000 gånger. Shampoo, balsam, hårinpackning ifrån Shea-serien, ifrån The Body Shop. Absolut favorit, kommer fortsätta använda, mitt hår mår jättebra. Jag tvättar håret nu på morgonen, jag har inte gjort någonting annat än att föna det. Och alltså jag, mitt hår mår skitbra. Det är glansigt, det mår bra, det känns bra. Jag har väldigt torr hårbotten just nu. Jag har märkt det sista bara veckorna, så har jag börjat typ inte mjälla, men jag har en väldigt väldigt torr hårbotten. Så jag tror jag måste lägga i lite hårinpackning i, ner i kning, kning, ner i mina, ner i hårbotten lite mer liksom. Men jag älskar de här i alla fall. Kommer fortsätta använda för alltid. Nu är det fan med fullt här framför mig. Det här är så jävla typiskt. Jag får bygga berg. Jag hade gjort slut på en till sån här Depend wipes. Nu ska vi se. Sedan har jag, den här har jag haft i min handväska, och den här tog slut bara förra veckan. Det här är Garnier Sensitive Advanced Hydrating Mist. Så det här är alltså en SPF på flaska som man sprayar för att fylla på under dagen. Absolut solklar favorit. Inte speciellt dyr, har alltid den i handväskan. Jag har faktiskt inte hunnit köpa ny än. Det var bara för att den slog slut för typ en vecka sedan. Jag har en annan som jag tycker är helt okej bra, som jag har använt så länge. Men det här är den absolut bästa tycker jag. Inte speciellt dyr. Klagar inte igen porer och sånt. Så jättebra SPF. Kom ihåg att ni måste fylla på SPF året runt. Och bara för att man inte kan bränna sig i solen nu, så kan ni fortfarande få solskador och bli gamla och rynkiga snabbare. Så använd SPF hörni. Jag använder det, sanningens ord, handen på hjärtat, använder absolut inte SPF lika religiöst som jag gör på sommaren. Eller när det är mer sol. Men jag använder ändå någon typ av SPF varje dag. Men jag kan vara lite snålare, lite dåligare typ att fylla på och så. Sen har jag gjort slut på lite såna här ansiktspatches, eller såna här ögonpatches. De här från Milk Makeup tyckte jag var ganska bra, gjorde mycket skillnad, nerpuffade lite återfukten under ögonet. Men jag gillade de här bättre faktiskt. Det här är Petit Pink Hydrating Eye Mask ifrån H&M faktiskt. De här fick jag utav min vän Amanda. Och super super bra verkligen. Så de kommer jag båda köpa om, för jag gillar ju ögonmasker. Jag har ett hand balm. Det här är alltså en handkräm som är väldigt väldigt fet, väldigt väldigt tjock, ifrån Rituals. Det här är Rituals av Dao. Den här hade jag kvar från förra årets adventskalender, alltså 2018s adventskalendrar. Och det var på tiden att den tog slut. Jag tycker om den här jättemycket, men jag tycker att Rituals produkter överlag har lite för mycket parfym i sig. Och sen är det, nu kan, ja, vad ska man säga då? De typ, bland de 10 första ingredienserna så är det typ 4 olika alkoholer. Jag tror inte att det hjälper mina händer överlag, men jag har verkligen tyckt om den. Jag har ett hårspray ifrån GHD, har verkligen tyckt om. Däremot så fastnar ibland, ni vet, produkten som det kan bli på hårspray här uppe, så att det kommer ut som, ja, nu är den här sluta. Oj, det var lite kvar. Men det var, du vet, det kom, det,
det liksom kloggar så här så att det kommer ut som spottande så här. Det tyckte jag inte jättemycket om, men hårsprayen i sig tyckte jag jättemycket om. Så ja. Sedan har jag ett löspuder till, och det här är Infinity Filter från Linda Hallberg Cosmetics. Har ju varit en solklar favorit för mig hela året. Älskar, svinbra. Jätteledsen att den är slut, kommer antagligen verkligen köpa om igen. Men just nu har jag ju som sagt fruktansvärda mängder puder, som ni såg i min senaste rensa smink med mig video. Men jättebra puder. Jag har ju slut på ett solpuder, kan ni tro på mig? Det här är The Body Shop's Bronzing Powder Shade Light 01. Och det här är en av universums bästa solpuder. Jättefin på huden, jättelätt att bygga upp, finns en hel del färger, inte för de allra mörkaste tyvärr. Skäms på Body Shop, men it's real good. I like it a lot. Obviously, har ni någonsin sett mig, har jag någonsin tagit slut på en bronzer på den här kanalen? Tvek alltså. Tveksamt, men jag älskar den här. Skitbra verkligen. Jag har dödat ett par fransar ifrån Lia Hanna Cosmetics. De ligger inte ens kvar här i längre, jag slängde dem direkt. Men jag likar kartongen här, det här är Elina. De höll inte lika bra. Jag har Amber på mig idag bland annat. Och de kan jag använda mellan 35 och 55 gånger. Jag skojar inte. Och de här hade jag bara kanske på mig 20 gånger innan de gick sönder. Så de höll inte lika bra, det kan vara mitt fel, det kan vara Frances fel, det kan vara vad som helst. Jag föredrar ändå Amber. Nu ska vi se, jag har gjort slut på mer smink den här månaden än någon annan smink tror jag. Eller månad tror jag. Det här är P. Louise Base i färg nummer 05. Det här är alltså, jaha, det var, jag bara, vad är det för konstig färg på baksidan? Men det var färgen från, ja, skitsamma. Det här är i alla fall 0,5 och jag använder ju färg nummer 02. Men den här, det här är den gamla förpackningen också som ni ser. Och det beror lite på vad jag använder. Alltså om jag ändå ska göra lock över hela locket eller sådär där den ljusare inte syns, då använder jag den här. Eller om jag vill använda ganska ljus gul eller så till exempel, för att verkligen få den att poppa, så har jag använt den här. Och det är precis samma produkt, det är bara en annan färg. Älskar. Jag har köpt en ny sån här redan, för att den här är snart slut, alltså nummer 02. Den kommer ta slut nu i januari, helt övertygad. Det kan inte vara många användningar kvar i den. Och nu kommer jag faktiskt använda, nu kom posten. Ja, posten kom. Jag vet inte vad jag pratade om. Jag pratade om P. Louise ögonskuggsbas, gjorde jag inte det? Men jag har redan köpt en ny i alla fall. Och det kommer jag aldrig sluta använda. Jag har tydligen gjort slut på två stycken exfolierande produkter. Det här är Elemis Gentle Rose Exfoliator. Och det är La Roche-Posay Ultra Fine Scrub Sensitive Skin. Gillar båda. Gillar på sig en mer, skulle kunna tänka mig att köpa om. Men jag tycker att det är kul att testa nya saker som exfolierande. Bra, stadiga exfolierande produkter, men jag gillar La Roche på sig lite bättre. Den är också lite billigare, men den här från Elemis är också jättebra. Väldigt, väldigt, väldigt snäll på huden. Det gillar jag, om man behöver en väldigt snäll exfoliering så är den här från Elemis kanonbra. Och väldigt dryg är den också. Åh, här var den som jag använder nu, Dion. Det här är Skin Treats 24 Hour Effect Antiperspirant. Och jag älskar den här, svin bra. Jag har redan köpt den nu, den står där på sidan, jag har använt den idag. Älskar, älskar, älskar. Fick den här i en adventskalender, har använt varje dag sedan dess. Jag är frälst. Will 100% keep buying. Nu la jag den på marken, så länge. Jag har ännu mer saker här, gud hur mycket grejer jag har. Jag har en ögonbrynspenna, det här är Superfine Brow Liner från H&M Beauty. En av de bästa budget sån här slimpennorna ni kan hitta. Finns i bra färger, de är lagom vaxiga, lagom pigmenterade. Bra sån här liten spoolie. Alltså ni vet ju att jag gillar ett ganska ostrukturerat brud nu för tiden. Jag älskar den här pennan. Jag har också gjort slut på Mana Kadar Beauty Bloom Mascara. Den gjorde mina ögonfransar svart, ingenting mer med det. Jag har gjort slut på en foundation ifrån Revolution Pro och det här är deras foundation drops. Superbra foundation, älskade den här. Den var inte jättedryg, men jag har verkligen tyckt om både finishen, hur den sitter på huden, hur länge den håller. Bara bra grejer om foundation dropsen. Jag har också gjort slut på Revolution Pro Full Cover Camouflage Foundation. Det här såg ni mig prata om i min rensarvideo då, som jag pratade om tidigare. Och då insåg jag att jag hade typ bara två användningar kvar, så jag har använt upp den nu bara lite snabbt. Så det här är för en F2, en solklar favorit också. En av de bästa produkterna ifrån Revolution faktiskt, tycker jag. Sedan är jag slut på en SPF. Det här är Sien's Sun Lotion Mattifying SPF 30.
En av de bästa SPF jag någonsin har testat. Varken tjock eller fet på huden. Inget white cast. Sitter jättefint på huden. Dryg, billig, bra på alla sätt. Kommer definitivt att köpa igen. Nu har jag några andra SPF för att gå igenom innan. Men solklar favorit, kommer 100% fortsätta använda. Både UVA och UVB skydd, vilket är så bra, så bra. Jag har 4 saker kvar. Det första är Soft Ochre Pro Longwear Paint Pot. Tror det eller ej, det här har ju varit en av mina absoluta favoritprodukter of all time. Just nu använder jag ju typ bara Peel Away Space, men jag har faktiskt använt den här en hel del. Framförallt när jag kanske inte ska göra någonting super övermäktigt på ögonen. Peel Away är ju fantastisk att blända ögonskugga på, men ibland när jag gör något så här lite enklare, jag vet ni tycker kanske inte att det här är så enkelt, men för mig gör det. Då duger en MAC Pro Longwear Paint Pot alldeles utmärkt. Ögonskuggan håller hela dagen, den är matt, den sitter fint, den creasar inte. Underbart bra. Har flera såna här i min kollektion. Jag tror faktiskt att jag har en ny Soft Ochre att poppa upp om jag vill. Men jag har Painterly, jag har Groundwork. Ja, de här är skitbra. Och jag ska använda de här mer. Jag vill gå ifrån Peel Away Space lite grann, för att jag har använt den så sjukt mycket. Men det är för att det är min favorit. Men Soft Ochre Paint Pot, so good. En handolja ifrån Manuka Doctor. Värdelös. Har använt slut på den, men jag märkte ingen skillnad. Kanske lite mina nagelband liksom. Jag har tagit slut på ett Duo gröna franslim. Ni vet att det är den jag använder allra mest. Och ibland får man byta ut den även om det är lite produkt kvar, som det är den här som ni ser. För att de blir lite äckliga, lite klumpiga efter ett tag. Men de är jättedryga, inte speciellt dyra. Och mitt absolut favorit. Har redan köpt ett nytt. Och ni vet att det är det här jag använder främst året runt. Wow. Nu håller jag på att riva ner. Och det sista är från Essence, deras Tropical Hand Mousse Intensive Hand Care. Men den här känns inte tom. Har den här åkt ner bara? Ja, det var kvar i den här. Då tar vi inte den ämtisen här, utan vi smörjer in oss istället. Då kanske vi tar den i en kommande ämtis. För att den kändes inte helt tom. Så den har nog bara ramlat ner i min lilla pung här. Så det var mina ämtis för december 2019. Nästa gång ni ser en ämtis så är det mina årssammanfattningar på allt skönhetsskräp som jag har samlat på mig under 2019. Och det är en hel del. Jag vet att många brukar säga, men gud vad mycket grejer du har. Men som ni tydligt ser så använder jag mina grejer, och jag använder dem mycket. Så jag hoppas att ni tyckte att den här videon var kul att titta på precis som vanligt. Glöm inte bort att prenumerera och berätta för mig nere i kommentarsfältet, vad har du gjort slut på senaste? Ha det jättebra nu, och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!